Gnidni mi. Vå sint vir. Where are I? Im Sweden. In Sweden. Svetsnini. Låter det bra? Under kalla kriget kunde långt ifrån alla något mer språk än svenskan. Och i ett land där i princip alla män skulle göra värnplikt och förväntas kriga om det blev ofred, så blev palören ett måste. För några fraser var man övertygad om skulle användas, och då räckte palörkortet gott och väl. Och det här skulle alltså svenska soldater använda om de skulle stöta på till exempelvis nödlandade flygare från flygplan då som har kraschat och försöka kommunicera på deras språk. Gehorschen oder ich schieße. Pavninskni ili budu strelatje. Obey or I shoot. Lyd, annars skjuter jag. Fiffigt, har du själv några minnen ifrån språkförbistringar under kalla kriget? Hör av dig.